Då ska jag titta på påståendet om det är sant. Vinkel B är trubbig. Och då är det så här att en trubbig vinkel är större än 90 grader. Och vinkel B är lika med 56 grader. Det vill säga vinkel B är mindre än 90 grader. Så vinkel B är inte trubbig. Vinkel B är spetsig vinkel. Så det här är falskt.